dagens video tänkte jag att jag skulle visa lite grann hur man får en snäll och väl uppfostrad häst. Och det handlar helt enkelt genom att flytta hästens framdel och bakdel. Och i början behöver man inte bry sig så mycket om hästen flyttar bakbenen framför eller bakom, utan bara att hästen går undan för tryck. För det kan man lära dem i en senare situation. Så då vill jag helt enkelt att hästen ska flytta. Att han ska gå undan med bakdelen för mig. Och sen vill jag även kunna flytta framdelen bort ifrån mig. Bra. Ja, Hilly. Duktig kille. Och på så sätt så kan man helt enkelt få en häst som blir lite mer lätthanterlig även i en svår situation. Och så gör man såklart samma ifrån båda sidorna. Lycka till!